Hello, no, you're live. Like, Green Bean's still in here. oh, is that Lee Sillinger? Strum. Strum. Mr. Tipping off the morning. So it's a study shop. Now you just go to YouTube. Is that it from YouTube? YouTube. Och sen så visa skiten, visa alla tjänster. Så. Sen så verkställ. OK. Sen tryck på börja strömma. Jaha, jag klickar inte på börja strömma. Ja, nu är du live. Nu kan du gå in på YouTube. Jag vill se. Åh, helvete. Åh, jag står tar emot. Åh, helvete. Målgruppen kan titta på mig. Du är live. Jag ser inte det. Så när du gör saker kan du se liksom vad du gör. Men jag vill se när jag spelar. Jag ser ingen bild. Ja, men om du går in på ett spel kanske. Oh. Välkommen tillbaka. Åh, helvete, man ser min skärm nu. Ja, gå in på ett spel. Kan du gå in och kolla min live? Jag inte ser det, jag ser det. Vänta, festkänslighet. Språk, tema default. Ström ut mat, nej. Ja, mamma är på streaming. Vi kan inte stänga nej, jag kollar ju inte på din stream. Jag måste gå in på din YouTube-kanal. Jag kan inte stänga dig Fortnite, det finns aktivitet. Fortnite, let's go get it all night. All night. Så, bam. Heter du Filip Berlin med stort F och stort B? Ja. Och det var allt så mycket så här. Kan man inte göra sig och snabba som man ser så mycket? Ja, det är live. Just så kan man inte se det som händer direkt. Har man mig på liven? Ja, kan man. Och sen har du gant. Ja, det är nice. Låter som en 10-åring. Gant. Ja, det är. Allt är så mycket långsammare på. Kan man inte göra så att allt går mycket snabbare? Vet? Man kan göra så att det blir så att det blir. Ja, jag vet. Men det är så för vissa. Det kan jag inte. Jag kan inte OBS helt och hållet. Kan du skriva i min chatt? Nej, alltså grejen, jag vet, men det är så förvisat. Det kan jag inte, kan du göra det? What the visa? Jag döder dina grejer, din hacker! Man hör mig lite bättre, det är så för alla. Aktivera livschatt, aktivera begränsläge. Blockera spam automatiskt. Ja, vad ska jag göra? Men det, kan jag göra så du blir en mod? Ska in på min dusch. Alltså jag blir lite stretchad på. Varför är det svart skärm på min stream? Så på sidan. Jo du. Green är det också när jag spelade ett annat spel förut också. Jag vet inte hur man fixar sånt, men på CS funkar det bra i alla fall, det vet jag. Men på Fortnite vet jag inte. Kolla. Det är lite som Twitch, jag tror jag vet vad det kan vara. Men alltså det där händer mig också. Jag vet inte om jag liksom fixar. Men det händer inte sådär när jag spelade. Jag spelade en del CS förut så att säga. Och då streamade jag mycket av det. Och sen så gör du typ samma sak på Twitch. Bara att du får söka lite man fixar. Jag kan visa det, men det är svårt. Snälla, vad stressar du? Det laggar upp min mus typ. Eller laggar upp streamen såhär då. Kollar inte på din stream. Jag kan kolla. Det blir fortfarande såhär då. Nu kollar jag på det. Det är fortfarande såhär då. Så skämbrön. Ja, för mig är det inte så som tur är då. Oh.
Om jag testar Twitch då. Nu säger jag, det är jag slut. Då får jag. Om jag testar Twitch då. Jag vet inte vad live. Jag har ju fucking 3 tittare. Jag kommer. Jag har fucking 3 tittare, hallå boy. Hur många? Och jag har 1 tittare. Men du. Filip, hur många prenumeranter har du? Jag vet inte, jag har 5 typ. Själv har man ju... Stäng av live! Alltså, själv har man ju 10. Ja, du går in på OBS och trycker... Gå in på OBS och trycker och slutar strömma. Yes! Haha, hej och stäng med! Åh!